Peter Gerhardsson tillbaks i Sverige efter 2 veckor i USA. Hur var lägret, Peter? Det var bra. Det har varit bra förut när jag varit där, men det här var bättre, för att nu hade vi ett rent träningsläge i 5-6 dagar där. Sen hade vi en turnering mot MLS-lag, så att vi fick 2 delar som var bra och intressanta båda. Vilka svar fick du med dig hem till Sverige? Som alltid får man svar, och så får man en del frågetecken och så vidare. Och så det känns som att försvarsmässigt så ser det stabilt ut. Men jag har fortfarande jobbat på de här sista tredjedelen och blir lite vassare. Så sen finns det en förklaring också i att vi hade 2 både di och varje som var iväg på landslagsläger under den perioden. Så att det var 2 av de offensiva krafterna som inte var med hela tiden. Premiären närmar sig. Hur nära är du en startelva i ditt eget huvud? Alltså jag tänker inte så mycket på startelva, utan vi har fortfarande de här matcherna och tiden framöver. För att en del bitar faller på plats, men det är också en del som stökar till det, med att en del spelare presterar väldigt bra under läget som gör att konkurrensreaktionen ökar. Varberg på lördag. Dina tankar inför den matchen? Vi har ju 2 matcher nu, Varberg och Jönköping på tisdag, så att får vi se hur skadeläge är och piggar de är. Men tanken är att matcha 2 jämna startelv i de matcherna. Så att, vi får se. Det är fortfarande väldigt mycket fokus på vårt eget spel. Och vi tittar inte så mycket på hur Varberg spelar. Idag kommer Häckens ekonomiska resultat plus 12 miljoner. Totalt eget kapital på 45 miljoner. Hur känns det att vara verksam i en sån förening? Ja, det tyder ju på att det är en bra, bra organisation och att man har lite koll på sådana saker. Så att det känns naturligtvis bra. Du får vad du pekar på. Förlåt? Du får vad du pekar på. Så lätt är det inte, och det ska inte vara heller.